Idag ska jag get ready med till min skolavslutning för att jag får vad jag ville se på min blogg. Då så fick jag en fråga om det, så jag tänkte, varför inte? Jag skulle prata lite där med, fast jag är för trött. Så vi får se hur det kommer bli. Att bygga våta skolavslutningen för att vi kommer sakna mina vänner så mycket. Men jag hatar min klass, så jag hatar att slippa dem. Lite blandade känslor just nu. Jag hatar min beach. Jag har inte haft tillfället att köpa någon ny. Jag tycker inte ens om den speciellt mycket. Men det är den enda jag har ju som är ljus. Den är inte ens tillräckligt ljus. För jag är blek som blik. Och eftersom min porsin är lite för mörk så lägger jag en till efter. Jo, det fick jag. Nu ska jag bara ta den ljusaste färgen från den här Palette från Isadora för att lägga på hela ögonlocket. Så tar vi min lite Sondria 88 palett och tar den. Jag tar på mina lösögonfransar för att jag kunde inte göra det. Jag filmade det men det blev kaos, så jag tar bort det klippet. Ja, nu ska jag fixa mina ögonbryn.
ska jag gå och byta om så vi hörs. Eller så jag kommer snart tillbaka. Jag glömde att filma när jag hade bytt om förut. Men jag har haft på mig den här peruken, den här blomkransen och sen den här Lolita-klänningen. Och jag lägger in lite bilder. Men jag hoppas att ni tyckte om den här videon, så hörs vi i nästa. Hejdå!